Välkomna allihopa! Idag så ska jag faktiskt göra någonting annorlunda som jag kanske inte har gjort tidigare. Och jag ska ju testa spela spelet How to Grow Your Garden. Och jag gjorde en omröstning på kanalen och det blev ju lika många röster för både kodning och för gaming. Så nu tänker jag att vi ska testa att blanda lite. Och tidigare så har jag bara programmerat spelet, men jag har faktiskt aldrig riktigt spelat det förrän nu. Så vi får se hur det här går och häng med. Och glöm nu inte att klicka på prenumerera och tumma upp den här videon om du vill se fler roliga videos. Och skriv gärna också en kommentar om du vill att jag ska testa att spela spel eller koda nästa gång. Okej, nu kör vi. Okej, så Grow a Garden går ju ut på att man ska alltså odla olika typer av växter. Man ska stoppa ner frön i marken där man odlar en massa saker och sen så ska man vattna och sen får man dem att växa. Och sen så går man och plockar upp dem och säljer dem. Det är typ hela konceptet med Grow a Garden. Och det har ju verkligen exploderat de senaste dagarna eller veckorna till och med. Så jag tänker att jag ska kasta mig in här för att testa att spela det. Först innan jag börjar bygga min egna så vill jag gärna se vad alla andra gör. Här har vi någon som odlar en massa... Men gud, vi söt en liten katt. Det här såg jättefint ut. Oj, wow. Någon slags guldchili hänger ju där. Okej. Så det här är alltså min, där jag kan plantera och jag tittar längst ner så ser jag på ettan så står det shovel, destroy plants. Jag kan alltså riva upp mina plantor och sen kan jag placera mina plantor om jag trycker på tvåan. Det här var ju superlätt, okej. Så om jag kanske vill ha den där. Har jag nu, okej, nu är den planterad. Och så vill jag ha en där. Just det, jag köpte bara 2. Jag glömde bort. Nu är de klara. Wow, det gick ju supersnabbt. Då sålde jag allting och nu har jag 36. Okej, men då måste vi köpa lite till. Och den här gången... Okej, de där gav inte så jättemycket pengar, men om jag tar och köper... De har inte råd med. Okej, jag får fortsätta med mina morötter tror jag då. Jag köper 3 sådana. Liksom snabbare om man gör så här. Kanske de inte gör. Så nu har jag placerat 3 stycken. Wow, den är klar. Och så, det jag gillar med det här utseendet med morötterna, det är att de verkligen, man får en känsla av liksom att det är liksom dels stammen är ju långt där nere och så bladen och som har vuxit ut. Okej, nu samlar jag. Tryck på sälj. Yes. Ja, det har jag. Jag vill sälja allt jag har i mitt inventory. 70. Mycket bra. Nu kan vi köpa... Jag vill köpa blueberry seeds. Men jag vill testa att köpa morötter. Jordgubbar. Och sen... vill jag köpa morötter. Köp 2. Så garden. Och så planterar jag en morot där. En morot där. Och sen har jag mina jordgubbar. Den klar. Den. Wow, vilken morot. Okej, då gör vi så här. Vi går och säljer det. I want to sell. Ja. Då fick jag 50... Okej, nu har jag $58. Och nu är jag bara ska köpa en massa morötter. Och så planterar jag dem allihop. 1, 2, 3, 4, 5. Så garden. Den växer på där. Och så tar vi mina morötter. Jag köpte 5 stycken. Tror jag planterar alla i den här faktiskt. Så. Okej. Nu har vi 100. Då köper vi alltså 5 till morötter tror jag. För de gick ganska snabbt att sälja. 2, 3, 4, 5. Tillbaka. Där. Och där. Okej, då ska vi se hur mycket strawberries man kan få utav de här. Är det alla? Jag tror det. Okej, nu ska vi se hur mycket jag får. Sälj allt. 210. Okej, nu snackar vi. Nu har vi råd.
kanske är jättedumt att jag nollställer allt, men jag vill väldigt gärna testa den här. Man måste ju se. Uncommon. Okej, nu köper vi den. Så. Och sen så får jag väl köpa morötter. Igen. 2. Nej, 3. Okej. Och då vill jag börja plantera Vital Blueberries på den här. Så då är blåbärna där. Och så kör vi morötterna. Oj, jag kanske planterar den lite snett ser jag. Men det kanske går. Wow, så den här blev jättestor. Det är jättebra. Men titta! Wow! Nu börjar det likna något. Och den här fortsätter ge blåbär, vilket är jättebra. Den är jättefin. Här har vi massa morötter nu. Då tar vi dem. Ja. Nu är det bra pengar. Nu ska vi se. Den är slut. Då tar vi den. Vänta, vad betyder det? Bee swarm incoming. Är det bra eller dåligt? Bees brukar väl vara bra? Tillbaka till garden. A fruit of your garden mutiny. Ja, men det är väl bra? Titta! Det var ju snällt. Nej, men nu blev jag lurad igen. Nu fick jag inga morötter. Vad är det här? Jag ska inte köpa några mer morötter. Snälla bin. Ja. Sälj allt. Vad får vi totalt då? 879. Det är bra. Jag gillar mina jordgubbar i alla fall. Det är ju bra. Gift. Vänta, jag fick en gift. Åh, tack Mary. Det var jättegulligt. Vänta, hur ger man gift då? Det här var ju supersött. Jag vill ju också ge bort en present. Det är jättegulligt. Gift. Mary. Ja. Varsågod Mary. Va? Vad kan vi köpa nu då? Kan vi köpa mitt bambu? Nej, inte än. Så garden. Stanna om mer om jordgubbarna för de gav ju mig sjukt mycket pengar. Bina verkar gilla dem jättemycket. Men jag vill fortfarande bara köpa en snabb bambu. Jag vill bara se den växa jättehögt. Titta! Nu. Okej hörni, det här spelet var ju faktiskt väldigt, väldigt roligt. Jag har satt med det här väldigt länge nu. Jag rekommenderar att testa att spela det om ni inte redan har gjort det. Och när ni ser den här videon så har det kommit upp en ny update till How to Grow Your Garden. Så passa på att spela det nu när den har sin nya update. Och hörni, tack så jättemycket för att ni tittar. Vi ses igen i nästa video. Flyt lugnt!